Året är 1889. Stoffe. Året är... Nu är det här! Sverige. Året är alltså 1889. Nu är den här. Solen och... Men det här funkar liksom inte. Vi har ju inte ens kläder från 1889. Ja, jag vet. Men det här är liksom det som finns i teaterns garderob. Jag är mer 1891 och hon är mer 1893. Det är först då som Fårboksärmen kommer. Men ni brukar ju ändå säga att det är ju bara jag som tänker på det. Fast 1889, det är liksom andra turnyrperioden. Men det är ju ingen annan som tänker på det. Här sitter jag och broderar på en klänning från 1810. Du, det här med att du är präst. Det är väl så pass. Ska jag göra min entré eller? Ja, men gör det. Vi kör igen. Kom igen. Det är bara... Ja, men lite energi men inte så snabbt. Kör. Varsågod. Ja. Året är 1889. Nu är den här. Solen. Och värmen. November 1889. November? Hur fan? Okej, jag kör. Åh, vad härligt att mötas av en sån... frid och glädjande leende här i hemmet. Man skrev det här manuset. Ja, nåväl. Vilken fin dag. Ska vi spela krocket? Mm. Drottie, käraste. Kära Hugo, det är november. Ja, det är ju tydligen. Men vad säger ni? Det är friskt och fint ute. Ska vi inte ta och slå några bollar? Mm. Kanske det. Är det någon annan som vill spela då? Ja, Ernst. Klara. Pastor. Nu är den här. Vad är det som är här, käraste? Ryska snuvan. På 4 månader har den spritt sig till hela världen. En pandemi. Va? Som kolera. Vi tar det väl i. Du får inte skrämma upp damerna så här. Ja, var det inte bara i Ryssland som det hade varit några sjuka? Ryska snuvan har symptom som en tyst förkylning. Alltså, inga nysningar, huvudvärk, illamående. Hela familjen ligger sjuka. Jag är då frisk. Men du kan bli sjuk. Alla kan bli sjuka och dö av det här. Det är jag är en man. Dessutom så motionerar jag regelbundet och äter väldigt hälsosamt, så det där kommer inte drabba mig. Ja, men finns det ingenting som man kan göra för att skydda sig? Jo då. Det står här att mjölkkask kan hjälpa. Mjölkkask? Ja. Brännvin och mjölk. Ja, jo, men... Ja, så länge man kan ta mjölken till frukostmorgon och spriten till kvällen, då är det okej med mig. Men hörni, ska vi inte ta och spela lite krocket nu? Muntra upp stämningen lite. De rekommenderar att familjer håller sig för sig själva. För att minska spridningen. Att man sörjer för god ventilation. Ja, frisk luft. Ute är det frisk luft. Det avgör saken. Kom igen nu. Nu spelar vi lite krocket. Jag tar röda. Fy så hemskt. Lottie! Käraste, du! Vi vet ju inte om det är ryssen! Men vi måste ju hjälpa henne! Vi kallar på en läkare då! Jag läste en termin medicin innan jag fann mitt sanna kall. Kom då! Klara, du stannar här! Jag kan ju inte låta min hustru vara ensam med en man, det går inte för sig. Jag är ju präst! Spelar det för roll? Ja, dessutom hennes bror! Kom nu! Och du har inte märkt av någon snuva eller något sånt innan? Nej. För hon får bli enklig. Kommer hon att dö? Nej. Det verkar inte vara en särskilt hög dödlighet. Bara väldigt smittsamt. Ja, då kommer den. Du ska bli pappa. Ja, till slut. Nej, min vän. Du hörde fel. Hon väntar barn. Jag vet inte. Du skulle ha tänkt på innan. Jag är för ung för barn. Jag vill resa och spela krocket. Och göra saker. Här kommer den blivande moden. En sån lycka. Jag älskar det. Ja. Man har beräknat att omkring 60% av jordens befolkning smittades av ryska snuvan. 1 miljon människor dog. Dödligheten var bara 1%, men eftersom så många blev sjuka så var ändå antalet döda stort.